Ja, men god morgon, god morgon. Hunter, Call of the Wild. På grund av anledning, vi är ute och snavar i Sydamerika. I de lite norra delarna jag kan visa här på kartan. Här är vi. Och jag tänkte att vi snubblar ut här över slättlandet. Eller ja, det kanske är skog eller någonting. Och så kanske en picknick här uppe någonstans. Det har ju varit ganska mycket buffel i de här delarna av reservatet. Så därför, dagen till ära, har jag... Det där är ingen buffel. Dagen till ära i alla fall, så har jag tagit med mig farfars gamla kavallerirevolver utifrån att det skulle bjudas upp till dans. Hur som helst, gillar ni när på grund av anledning är ute så här i naturen och gör bort sig, så varför inte bara slänga en tumme upp eller rassla iväg en kommentar. Så ger vi oss ut denna morgon och ser om det finns någonting som vi kan mörda ihjäl. Som alltid, kaffe, ägg, bacon, bönor. Då kör vi. Jaha, här ligger du och sover fast du är nervös. Eller hur ska jag tolka det? Ja, det blir en morgonrekyl i axeln i alla fall. Hur? Du låg och sov nervöst. Ja. Låt inte mig gå in i den diskussionen med mig själv allt för mycket. Hallå där, ja. Då har vi klövdjur där nere. Här är i alla fall första morgonrekylen i axeln. God morgon. En silver, en liten female på 55 meter. Som... Tja, vi klippte väl det mesta med det där skottet. Underbart, härligt. Får den där studsen i axeln. Då ska vi se, då var det Blackbock. Neråt här tror jag. Nu låter det som... Aj, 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 aj. Nu låter det som... Ja, du, nu tar vi det väldigt, väldigt lugnt här du och jag. Var kom du ifrån? Och varför? Ja, nu gäller det att... Okej, visa dig. Det kan ju inte vara så jäkla svårt att... Pip på, du. Tänker du gå åt ditt håll? Eller, nej, det tänker du inte. Hallå? Ja, men om du bara... Så. Ja, det här kommer inte bli snyggt någonstans. Ja, okej. Så där ja! Oh, så lägger vi oss ner. Vilken jäkla morgongymnastik det här blev då. Ja, det här var ju en snygg female på 900 kilo. Ja, det var fel ammunition och vi sköt den i precis där man inte ska skjuta djur överhuvudtaget. Rätt i pallet och så någonting in i ryggraden där. Ja, men då fick vi i alla fall upp... pulsen lite grann. Snyggt var det inte. Men som jag brukar säga, det där var ett självförsvar. Så har vi laddat om nu. Det tar en jäkla tid här. Så, då är vi redo för en ny buffel. Tackar! Jaha, här har vi lite gris i alla fall. God morgon på dig. Jaha, det var säkert något mer här ute, men... Ja, först började jag ju tänka att nu kommer det en buffel igen, men så var det bara en gris. Här ligger du i alla fall. Underbart, underbart. Nu låter det som det är mer grisar på ingång. Hallå du? Nej, det är ju lugn i helvete att försöka leta upp den så här. Nu, vi har ju faktiskt en kikare. Ska vi se om... Ja, väldigt bra det. Ja, okej. En sak i taget, Kringland. En sak i taget. Vi har ju faktiskt redan fällt en grip. Hallå? Ja, ja. Hur som helst. Hur som helst. En guld. Härligt. 25 kilo. Den är ju bara att putta ner i ena benfickan. Och så ska vi ta reda på...
var dina polare tog vägen. Det var väldigt vad det var disigt. Här är någonting. Där. Okej. Vi snubblar lite åt det här hållet. Så får vi se vad som händer. Här har vi väl i alla fall en blackback. Frågan är nu. Ja. Vi kanske sänkte den med magnumbössan, ja. Så blir det när man inte vet vilket gevär som hänger över vilken axel. Ja, här verkar den ju ha gått ner. Nästan så vi blåste in den i grannkommunen. Ja, den där var inte snygg. Ja, skottet, hallå. Skottet var ju helt okej, men med... Vi skulle ju ha tagit den där med 243an kringland. Åh, din purjo! Nu då, vad... kanske lite långt bak, men med i alla fall med rätt gevär. Det kan ju bli ett eftersök utan dess lika här. Och som är ett ganska vansinnigt uppföljningsskott. Ja, men då kör vi eftersök då. Underbart, men i alla fall ett plus. Nu sköt vi med rätt bössa. Förhoppningsvis. Ja, det var inget vidare eftersök. Den rasslade ihop tämligen omgående. En silver som vi sköt. Ja. Bägge skotten i akterpartiet. Det där hade vi också kunnat förvalta så mycket bättre. Men. Inget ont som inte har något gott med sig. Eller hallå? Eller tvärtom. Eller hur vi nu ska ta oss ur just det resonemanget. Vi sköt i alla fall med rätt bössa. Sen sköt vi helt åt helvete på själva djuret. Nu så slutar vi svamla. Vi tar med oss det positiva från det här erbarmligt vansinnigt dåliga och så snubblar vi vidare genom naturen. Se vad fint det är här. Jaså! Efter väldigt mycket smygande och flankande så kom vi i alla fall fram till dig där du stod, ja, hyfsat bra i alla fall. Här var det en hel höga. Vi ser. Ska du bli aggressiv måste jag ta fram revolven. Eller kommer du rassla ihop här ute på halvön? Det är ju den stora frågan för säkerhets skull, så gör vi så här. Ja, så långt gick du inte. Så det blev inget sån här härligt eftersök som jag är van vid. En silver på nästan ett ton. Ja, kanske hade förväntat mig mer. Hallå. Ja, men om du ändå står där. Så. Tar vi ett skott på dig också. Eller vi kanske tar ett till. Eller... Nej, nu blir det ju dålig vinkel. Nu ska vi se. Ja, här blev det ett jäkla flapprande. Tur för er att jag inte har hagelgeväret med mig. Hur som helst. Vi kanske kan få ett eftersök på den här buffen. Kommer vi ut dit? Eller kan vi... Ska vi... Vi går åt det här hållet istället. Ja! Det här blev inte heller åt... Vidare eftersök. Men en silver till. Ja, det är klart. En female. 140 meter. Det var väldigt... Jag gillar det här... Det här området här uppe i... Hallå? Så! Ska vi se... Du ska dansa lika bra och ta fram revolven här utifall att. Men väldigt mysigt område här uppe i norra delarna av reservatet. Ja, alltså
ja, nu är jag här och tramsar runt. Vi borde ta oss bort härifrån. Tycker jag, det är väldigt mycket hunting pressure. Jag undrar vem som har lagt det hunting pressure där. Det kan väl inte vara jag. Ja, men var det här den sista i familjen som vi nu förhoppningsvis avverkade? Hallå? Jaha, kan det vara du som... Det där skottet gick långt bak. Gjorde det inte det? Det kan vara den vi har skötit på tidigare. Ska du... Ja, vi hoppas att du rasslar ihop. Alltså, det är... Här uppe sköter vi på den. Och så har jag snavat runt. Nu är vi här nere igen. Får se om... Den där lilla gynnan gick ner. Det var ju i alla fall... Inget stort för att vara vattenbuffel. Men vi ska ju ändå lite åt det här hållet. Här uppe någonstans ligger det här utkikstornet. Så jag tänkte att vi kunde äta lunch. Eller ja, ha en liten picknick. Vi ser vad det ger helt enkelt. Så nu fortsätter vi det här eftersöket som blev ett nytt eftersök som förmodligen är samma eftersök som tidigare. Men ja, förstår ni inte vad jag menar, så ja, det är logiskt för mig i alla fall. Så, nu kör vi! Underbart, underbart! Nu ska vi bara se, är det ett eller två skott i den här? Det är ett. Okej, okay, då betyder det att det här var... Nu ska vi bara se vad... Ja, gick långt bak. Mm, det var väl det vi misstänkte. Okej, okay, så att då lyckades vi med eftersök nummer 2. Och vi har fortfarande eftersök nummer 1 kvar, även om jag har gett upp det med en fas. Så ja, men vi snubblar vidare österöver. Det här ser ju intressant ut. Kan det här då vara eftersök nummer 1 eller eftersök nummer 2 eller det... Ja, du rasslar ihop där i alla fall. Så att eftersök nummer 3 som det här är kommer nog inte bli allt för långt, hoppas vi. Utan ska vi se, lika bra ladda om. Där har vi skottplatsen och här har vi offret, så att säga. Ja, okej. Okay. Flappra på ni. Här har vi den! Ja, varför jag nu skulle ränna efter den här. Men... ja, två... vi kanske ska plocka upp den också. Så, då har vi alltså klarat av 3 eftersök. På något sätt. Fast det var 2, fast... Ja, det blir ju logiskt kanske om man sätter sig och räknar ut det hela. Det tänker inte jag göra, utan vi fortsätter österöver och så glömmer vi bort hela den där lilla fadäsen. Följ med här! Wow! Var kom du ifrån? Här stod jag och tittade på fåglar. Jaha, du känner att... Ja, vi... Okej, okay, den gick långt bak. Den gick... Ja, jag bryr mig inte riktigt just nu. Hallå! Ja, visst, absolut. Fastna i trädet, du. Olé! Eller ja, vi kanske inte ska springa mot den här arga buffen. Där lägger du dig. Var kom du ifrån? Och varför? Och en absolut ingenting. Okej, okay, absolut. Jag säger som jag brukar när ni springer på mig. Självförsvar, jag tar inget ansvar för det. Ja, det kanske jag kanske bör ta ansvar. Eftersom det är jag som springer omkring med skarpladdade vapen i naturen och snubblar runt och inte vet vad jag gör. Här uppe i alla fall. Känns det som om man tittar på kartan. Så här.
Här tar liksom stigen slut. Det känns som det kan finnas en stuga med nystekt bacon här uppe. Ja, men det känner jag redan nu. Ah, det luktar stekt bacon. Det är förmodligen... Nu ska vi bara se. Där ja! Härligt! Då tog vi den stugan. Kan vi utgå härifrån? Då är det förmodligen Carlo Colombini eller Ravio Vespucci som är här och steker lunch åt oss. Ja, men vi säger väl så. Det har blivit lite utnyttjande av farfars gamla kavallerirevolver. Sen har det blivit lite jakt, högt och mest lågt. Men som jag sa i början, gillar ni när på grund av anledning är ute så här och gör bort sig i naturen, så jassa iväg en tumme upp eller skriv en kommentar. Så syns vi snart igen. Tjena!